Alltså man blir ju alltid ledsen när viktiga och stora människor går bort. Nu blev Heddy 98 år, vilket är en ansenlig ålder, och hon fick oerhört mycket uträttat under sina 98 år. Så jag känner sorg, självklart, men jag känner också att jag är imponerad av allt hon åstadkom under sin livstid. Heddy Frid var en väldigt duktig berättare. Hon skrev ju en självbiografisk bok bland annat. Hon överlevde ju både Auschwitz och Bergen-Belsen och berättade på ett väldigt målande sätt hur detta helvete var. Jag menar inte att någon kan inse hur detta helvete var, för det kan nog inte vi som inte var där göra. Men hon var väldigt duktig på att berätta, och sen var hon också väldigt duktig på att bli en röst för de överlevande i Sverige. Hon blev ju en väldigt respekterad människa med all rätt. Hon bjöd hem partiledare och pratade om de här väldigt viktiga frågorna. Så att jag är helt övertygad om att Heddy Frid har betytt väldigt mycket för att försöka att begripliggöra förintelsen. Och inte minst att betona hur viktigt det är att samhället hela tiden tänker på de här frågorna, resonerar kring dem och inser att om vi inte säger stopp när hatet växer, då kan det få förfärliga konsekvenser. Alltså jag träffade Heddy några gånger, jag var hemma hos henne en gång också. Jag gör inte anspråk på att jag kände Heddy personligen. Men ett minne jag har, det är hon drev, eller var aktiv under en period på ett ställe som kallades Café 84. Och som i första hand var för överlevande från förintelsen. Jag minns fortfarande hur fantastiskt omhändertagande hon var mot mina föräldrar som också överlevt förintelsen när de började gå där. Så att hon var ju också, ja, en fin människa.